always full of hypnotic overdose. Fight on before I shine. Tens of souls made the minion hypnotic overdose. Fight on before I shine. Visa mig råd och via mitt i linjen. När man bara håller på den här kär. Och när du får ett stort kaos råd. Det är luggen jag och du bara håller på den här kär. Let's go.